Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Och som ni ser titeln så handlar det om min Harry Potter-fanatiker. Harry Potter-värld, så kallad. Vet inte hur jag ska kalla det riktigt, men jag är en Harry Potter, stort Harry Potter-fan. Och de som känner mig väl vet hur stort fan jag är. Men till er som inte vet, så har Harry Potter funnits i mitt liv av de 28, nästan 28 åren, så har de funnits där i 15 år. Sen jag var nästan 13 år gammal så har Harry Potter funnits i mitt liv. Och hur det började var att jag var på skolbiblioteket på grundskolan där jag gick. Och jag skulle låna Lilla huset på prärien, men så fick jag syn på Harry Potter och jag tänkte, vad är detta för någon bok? Och jag tänkte jag lånar. Samt jag lånar de andra böckerna som jag nämnde, Lilla hus på prärien. Och jag tänkte jag läser först Harry Potter-boken innan jag läser de andra. För de andra jag redan läst om och om igen. För Lilla huset på prärien var någonting som jag tyckte om just då. Och plus att det gick på tv. Men i alla fall, jag läste Harry Potter-boken och det tog inte mer än 50 sidor, som man brukar säga att man ska läsa 50 sidor för att man ska antingen bli fast eller tycka nej, det här var inte någonting för mig. Men jag hann bara läsa 20 sidor och sen var jag fast för Harry Potter och jag tänkte det här kommer att vara min räddning från helvetes verkligheten. I skolan då, hemma hade jag inga problem att låta dem vara liksom, gå därifrån liksom och göra någonting annat som behövs göras hemma, men i skolan så var det min räddning. Men i 15 år har jag haft Harry Potter i mitt liv och det kommer fortsätta fram tills jag dör i framtiden. Så stort fan är jag av Harry Potter. Och i början så var jag kan säga att jag var väldigt säker på att antingen Hermione skulle gått med Harry Potter eller Ron Weasley, eller så skulle de ta en helt annan person som Neville Longbottom eller Draco Malfoy eller Cedric Diggory eller Victor Krum, som jag fick läsa i fjärde boken att hon gick till dansen med Julbar. Men nu efter läst böckerna och läst in mig på karaktärerna så känner jag att kanske J.K. Rowling var rätt med att inte att Hermione skulle sluta upp med Ron Weasley, utan hon skulle sluta upp med antingen med Harry Potter själv eller Draco Malfoy, som har varit rykten om att hon skulle ha slutat upp med. För att det här blivit liksom att om hon hade gått ihop med Harry Potter, då hade ju de blivit de kända paret så kallat i Harry Potter. Medan om hon hade gått med Draco Malfoy, han hade brutit familjens tradition att renblodiga skulle få bli renblodiga och deras barn skulle bli halvblodiga barn. Men så blev det ju inte, men det har varit rykten om att J.K. Rowling har både sagt en sanning om det, men också sagt ingenting om det liksom. Men i alla fall, Hermione Granger är min största favorit i Harry Potter-världen. För hon stod upp för den hon var. Hon stod upp för de saker hon brann för. Stod hon upp för. Och de som tyckte annorlunda, hon kunde tjafsa jävlar i det om det. Och jag tycker att Emma Watson, som har spelat Hermione Granger i de 10 åren de tog att göra alla filmerna, har visat en stor passion själv, privat, för saker och ting. Och det är därför Emma Watson är också en stor kändis för min del. De som känner mig vet att Emma Watson är någon jag är väldigt tagen med. Och då menar jag inte att jag är kär i henne eller sådär, utan jag älskar henne för den hon är. Hur stark hon har varit genom detta. För många gånger så har det varit så att när det har varit en barnkändis så har de vuxit upp och blivit fel någonstans på vägen. Som Daniel Radcliffe, han drack till exempel i de sista filmerna så drack han.
för att han skulle åka med och spela filmerna. Och han har ju erkänt det själv hur dumt det var. Och det tycker jag också är starkt av honom. Precis som Rupert Grint har visat hur stark han är, att han kan vara annorlunda med sitt röda hår och köpa en glassbil bara för att han ville ha en glassbil sedan han var liten. Så där får ni ju se liksom hur starka personerna är egentligen bakom kulisserna. Och hur stark resa allihopa har gjort genom tiderna. Visst, det finns vissa av dem som har gjort dåliga saker och betalar fortfarande för dem. Men de har i alla fall erkänt hur dumt det var. Och det är det jag tycker att Harry Potter har visat oss läsare och tittare. Att man kan göra misstag och även om man betalar det länge efter så är det ändå liksom gjort. Man har gjort det och man kan inte gå tillbaka i tiden för att ändra det val man gör sedan liksom. Så Harry Potter har varit min räddning för att göra dumma val. Vissa dumma val. Och, eller inte dumma men konstiga val i livet. Som till exempel när jag slutade gymnasiet, gick ut gymnasiet och tog studenten. Så var jag själv säker på mig själv att jag skulle bli barnskötare. Och jobba på dagis. Eller jobba på förskolor som man säger i dagens syfte. Eller i dagens samhälle. Så får man inte säga dagis utan man ska säga förskola. Men i alla fall när jag gick ut gymnasiet så var jag så jäkla säker på att jag skulle jobba på dagis. Och jag skulle få jobb direkt efter. Men så var det inte och här 8 år senare så är jag fortfarande utan jobb. Och jag är utan tvekan säker på mig själv att jag kommer aldrig jobba inom barnomsorgen. Visst det är tråkigt och så, men jag tycker om barn. Det är bara att jag klarar inte av stressen av att ha för många barn och för mycket ljud runt mig. Och de som känner mig vet varför jag inte gör det. Och det har med mina tendenser av Asperger som jag kan ta en helt annan video om Aspergers och hur den ser ut för min del. Eftersom jag inte har en ställd diagnos för Aspergers, just Aspergers, utan har tendenser endast av det. Men Harry Potter är min stora fanatiker. Värld, om man säger så. Harry Potter har varit en stor del av mitt liv och kommer alltid få vara det. Och sen plus att jag har saker och ting här hemma som visar lite tydligt på att Harry Potter finns i min värld. Och det är saker som jag har köpt för egna pengar eller fått utav folk i födelsedagspresent eller julklapp över åren. Jag har till exempel alla Harry Potter-böcker som jag har köpt för mina egna pengar. Jag har några böcker som jag har fått i både present eller som en gåva eller julklapp. Och sen har jag varit i Harry Potter-världen förra året när jag åkte dit till London med min mamma och mina stora systrar. Så jag åkte vid ner till London. För första gången för min del att vara i England och utanför Sverige för väldigt, väldigt länge. Faktiskt 10 år sedan jag åkte med flyg. Så länge sedan har jag inte varit på ett flygplan. Sådär. Men i alla fall när jag var i London och fick veta att jag skulle gå på Harry Potter-världen. Jag var så lycklig. Jag var liksom över molnen att få veta att jag skulle få en sån här betald resa till Harry Potter-världen. Vilket mina systrar, min mamma och pappa, min bror och mina systrars respektive och mina syskonbarn har också bidragit lite av pengarna. För att jag skulle kunna göra den här resan till Harry Potter-världen. Harry Potter World Tour som jag brukar säga eller i alla fall sa när jag sa att jag skulle till England eller till London och jag skulle få göra en Harry Potter-resa på samma gång. Och jag har köpt mycket kläder därifrån också. Jag kom hem med 4 BH:ar, jättemycket tröjor. Däremot så fick jag också med mig en
tjock tröja där det står Harry Potter på. En grå, jättefin tröja som jag köpte för på männens avdelning. Ja, ni hörde rätt, jag köpte på männen. Och det är för att på dam så tyckte jag att tröjorna de hade när det gällde tjockt tröjor så var de för små. Även i min storlek, vilket är L och XL. Men när jag kom till här så tänkte jag att jag skulle köpa en tjock tröja med Harry Potter tema. Och jag tog en L och den var för stor. Och då tänkte jag att jag tar M. Och den var perfekt. Så att M i här är lika med damernas L och XL storlek kan man tänka sig. För de är lite annorlunda storleken i män som kvinnor. Men i alla fall, när jag var på Harry Potter World Tour inne på studion i Livsten. Så köpte jag först en chokladgroda med kort. Där jag fick Albus Dumbledore av alla. Nej, Helga Hufflepuff fick jag. Och sen så köpte jag även den här pinnen, alltså säkerhetsnålen med Headgirl i Gryffindor. Jag köpte även en skrivbok, eller en sån notebook, där jag kunde skriva ner mina tankar om jag vill sådär. Och till det bästa av allt så köpte jag Hermione Granger exakt replika av hennes stav som hon använde större delen av filmerna. Och det är exakt replika av hennes stav. Och den ser ut så här. Och där finns andra stavar. Det finns Harry Potters staven. Båda stavar som han hade. Eller alla stavar han hade. Där finns Dumbledore. Alltså det finns mängder av stavar. Av alla karaktärer som blir nämnda i filmerna. Plus lite till och med. Så att var inte rädd om du vill ha en Severus Snapes stav, Draco Malfoy, Lord Voldemort, Minerva McGonagalls stav, de finns. Jag lovar dig, det finns stavar, men det finns också kläder i husen. Det finns mössor och vantar. Jag har Gryffindors mössa och vantar här hemma. Jag har skor som är Hufflepuff-skorna. De är svarta och gula. Och de valde jag för att jag ville antingen ha svarta eller de blåa. Men det blev de svarta till slut. Så jag har mycket saker av Harry Potter-grejerna. Och jag har böckerna, alla filmerna samlar in. För jag har Blu-ray. Så att Harry Potter är min värld. Och att prata om Harry Potter gör mig glad. Det gör mig emotionellt påverkan. Så fort jag pratar om någonting i Harry Potter så blir jag antingen glad eller emotionellt påverkad genom att få tårar i ögonen, för det är sån, det är en så stor dröm att få se Harry Potter-världen och ta foto på allting. Jag har foton som bevis. Jag har dem upplagda på min Facebook-sida med mitt namn. Så om ni vill titta på det så är det bara att söka på mitt namn som har samma namn som på min YouTube-kanal. Så kan ni hitta albumet. Men det gäller att du är kompis med mig i så fall. Men jag kan göra så att det blir offentligt om ni vill. För att kunna se dem. För jag tog en väldigt massa foton. Jag tog över 100 foton när jag var där inne. Och jag var där en hel dag. För att när man beställde den här resan till London så ville mina systrar egentligen att jag skulle vara där i några timmar. Eller någon av dem ville att jag skulle vara där i någon timme. Det blev till slut en hel dag för min del. Och jag var ensam för mina systrar. Varken mina systrar eller min mamma eller vår mamma ville vara där. För de är inte så stort Harry Potter-fan. Och det accepterar jag, att det finns av er som inte är Harry Potter-fan. Precis som min familj med spöken och andar, så får man acceptera att folk inte tycker om Harry Potter lika mycket som jag gör till exempel. Och det är någonting man
lär sig i Harry Potter-filmerna. Att acceptera folk som de är. Och det är en tuff resa att acceptera folk som de är. Att de inte är likadana som du själv är. Och lite så. Och plus måste jag också medge att Luna Lovegood, alltså Luna, min katt, heter exakt likadant som Luna Lovegood. Och namnet på grund av Luna är på grund av att Luna Lovegood, hur unik person hon är. Så unik är min katt Lunas historia. Och det är därför jag valde namnet Luna till Luna. Och det är för att Luna är en unik katt. Men hon är också en unik karaktär i böckerna. Hon är inte rädd för att visa att hon är annorlunda jämfört med dem i sitt eget hus. Eller de hon är vänner med. Så med det sagt, så ha en bra dag. Och jag hoppas att vi ses till nästa gång. Och döm inte att prenumerera och gilla och kommentera här nedan. Era frågor eller annat ni vill kommentera på. Så ses vi till nästa gång. Hej då!